Välkomna tillbaka till vloggen, dag 2. Som ni såg igår, det blev ju krasch, bang, bom. Men nu är den ihop igen. Den sitter ihop någorlunda, vi väntar på lite grejer som min sambo Sandra kommer med. Hon försöker bli en skrot på vägen ner. I övrigt, vi börjar med träning, kör en timmars pass, sen har vi 4 timmar uppehåll till stegen här, så då ska vi ge bilen en liten extra översyn, lite extra bultcheck och sådär, så allting är premium. Vädret är mulet, så det är skönt så det inte blir så varmt i bilen, men kommer vi en underbar dag på något bil. Träningen avklarad. Vi får dock en väldans massa däckrester på framhjulen, så vi ska försöka orientera oss igenom det. Men banan känns bra, jag får försöka få till någorlunda vettiga lead runs. Fått någon vettig chase, men man är ju lite avvaktande. Vissa kör med väldigt klibbiga däck, så då har man som ingenting att svara med, men jag vet inte, det känns ändå förhoppningsfullt. Vi möter ju Nespander. Minns aldrig det, men han kör en S14 eller en S15. Kör hårt, så det ska bli väldigt kul att få brassa med han i topp 32. Vi kikar så att den fortfarande sitter ihop. Och det verkar den göra, så att det känns ju lovande. Är det kvar att göra då? Ja, jag kikar över hela bakvagnen. Så nu ska jag kolla hela framvagnen. Så här har vi vårt fina huvudfäste vi fick bygga i natt. It ain't pretty, but it works. Och jag ska ta och montera ny board och klistermärken. Så vi syns vem vi är i liven. Typ, är väl typ därför. Så det ska jag göra. Neander. Yeah, and this will be the wrecked BMW we talked BMW we talked about earlier. Even Olofsson, he's been running that far now that game is going to be hard. All right, shifting up to that initiation point there, entering nicely. Both are in the zone there. Got outer two, outer three. Neander needs to work up that proximity. Ooh, it's almost off. See that smoke just going, correct up a little bit of angle there and pushes it out to outer five. Comes through smooth transition there. Jimmy's really doing smooth. A really good lead there. Oh yeah, that was really nice. Oh yeah. That was a really good lead actually. It was. All right, giving the thumbs up to the drivers here. Starting that light. And off we go, Neander in the lead and Yim in the chase. Shifting up here.
He got a long ways to initiation. Initiates. Oh, he's got some speed to it there in the lead. He misses outer two. Outer three is kind of shallow for both. Yim has to get up there. Yim is having a lot of problems for the first four outer zones. Neander is very shallow throughout most of those zones, so I think he's kind of correcting behind him. Yeah. But they made it. Topp 32an gjord, gick faktiskt väldigt bra för oss, gjorde en jättebra lead, sämre chase, hamnade ofas med han från början, gick för långt ut, dirtroppade lite, men han gjorde lite korrigeringar av vingel och grejer, så det blev inte något superbra för han heller, men så vi tog det på att vi gjorde en väldigt bra lead. Känns otroligt skönt, så nu är det topp 16 imorgon som gäller, vi kommer möta Filip Josefsson, slagar med Stars och Fille, kör en skitgod S14, han har kört E36 tidigare, vi har mötts någon gång, han är bra chaufför, bra tempo i bilen, så jag tror verkligen att han kan gå långt med det här nya chassit, men han ska inte förbi oss imorgon, det är vårt mål. Underbar dag, tack alla som har varit fram och surra, var det bara allmänt bra, tack, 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 så syns vi igen imorgon när det är dags för topp 16.